Jag vill tro att de kan se förbi de första två momenten. Eftersom jag har mer att utvecklas och jag har mer potential. And I see fire. And I hope that you remember. I keep crying, baby, baby. Igår visade jag inte mycket artist potential. Så jag blev skitosäker på mig själv då. Och jag bara, aj då, jag tror jag åker. Ni på främre raden, Gustav och Filip, har gått vidare till solosången. Sån lättnad att få gå vidare till solomomentet. Det är då du får skina. Det är då du ska få visa ditt bästa jag. Shit, nu blev jag fruktansvärt nervös. Jag har lärt mig låten, men jag trodde ändå att vi skulle få flit i flera timmar. Men nu är det redan dags. Och jag vet fan att jag ska ta vägen. När jag fick låtpappret så såg jag inte direkt någon låt som jag bara, den här låten kan jag. Jag kan bara göra mitt bästa. Texten, jag får improvisera tror jag. Men, jag måste tro på mig själv. Jag tar den låten som jag hört mest på radion. Jag kör September Song. Men jag har aldrig sjungit den för folk och jag kan inte texta. Känslan jag har, det är det enda jag kan gå på just nu. Vi ska se hur det går, men... Men det är mycket känslor nu. Jag kan inte gråta innan jag ska sjunga för då kommer jag gråta i halsen. Det är okej att gråta såklart, men man ska också kunna sjunga. Ja, precis. Det är den här kombinationen. Jag kanske kommer mitt på. Mitt i sången. Jag vill inte säga att jag kan inte texten. För om jag säger det så gör jag det mycket större chans att jag kommer sjabbla mig ännu mer. För jag visste att det här kommer inte gå om jag försöker tänka på texten. Nu är det för sent. Nu kan jag den eller så kan jag inte den. Hej Gustav! Tjena! Hur är det? Det är bra. Ja? Jag är lite emotionell. Men man får vara emotionell. Ja, man får det. Vi har ju tjatat om att ni ska vara emotionella och visa känslorna när ni sjunger och pratar och interagerar. Ja, men det är underbart. Så det är grattis. Tack. Det är faktiskt ett grattis, jag håller med. Ja. Vad har du valt att sjunga för oss idag? September Song med J.P. Cooper. Ja, och du känner att där ligger känslorna för dig i den låten. Där ligger känslorna i den låten. Ja, vad härligt. Lycka till! I love a song as a lion. Softly I want it to violin. You can, I want it to be the you and I. I love what song is a lion. My lips are innocent, honey. We were so innocent, darling. You and I. We had that mixtape, right and repeating. Got it repeating. And that it repeating. You were my September song. Time it lasted too long. Time moves so slowly. We were only 15. Ja, Gustav, jag tycker att det där gick. Ja, var det en enda line som satt rätt? Ja, du tittar inte på oss en enda gång. För mig var det där skolavslutning. Inte Idol 2019. Det här gick inte 100 faktiskt. Du glömde text, du tittade inte på oss. Och det är synd någonstans. Det är liksom... Mm. Du har så mycket mer. Jag hade hoppats mycket mer på dig, vännen. Jag tycker du kämpade igenom det på ett lite sätt som var lite paniskt. Att du, som att du räddade människa efter människa från ett brinnande hus och sen var helt utmattad efteråt. Det var liksom ingen njutning. Det var lite jobbigt att se. Jag förstår det. Tack så mycket. Tack. Tack.
Det är en dag. Det är en dag. Alltså det där var ju knäckande. Det där är så det. Där dåligt har han inte sjungit. Nej, men han bara så där. Alltså, det var paniskt. Det är så. Nej. Jag trodde det var en enda rad som satt rätt.